Tja, detta är minuten med mig, Benjamin Ingrosso. Mitt temperament kan vara väldigt obalans. Jag kan bli väldigt sur eller hysterisk när jag blir stressad framförallt. Och då kanske man inte vill hänga med mig. Jag blir oftast arg på mig själv när jag inte levererar som jag vill. Eller när jag kan stå i studion och sjunga och så måste jag göra 15 omtagningar för att jag inte nailar en ton eller en vers. Och då kan jag bli så här rakt sur. Så slänger jag av mig hörlurarna. Så bara, förlåt, jag måste ta en paus i 5 minuter. Och då kan folk kanske bli så här, oj, nu blev jag inte sur. Men inte på någon, utan jag blir sur på mig själv. Så. Men jag kan ha slagit till på min garderob. Hi Benjamin, I know that you will be in top 5. I was watching Melodifestivalen with my sister and we would vote for you. But the voting was available only in Sweden. Lol, good luck from Azerbaijan. Wow. Det är ju fett häftigt faktiskt måste jag säga. Det känns så coolt att bara att någon från utanför Sverige vet vem man är, har tittat på mitt nummer och har mig som top 5. Det är så häftigt. Så tack Azerbaijan. It gives me Bruno Mars and The Weeknd vibes. Well done, Sweden, and good luck from Germany. Ah, danke schön, Deutschland. Ja, det är det väl. Inte Deutschland, eller nej. Ja, jag ger mig. Innan jag går upp på scenen för 200 miljoner tittare så kommer jag nog be en bön, tror jag. Ja, alltså det är väl, jag har inte läst Bibeln och sådär, men jag tror på en Gud och jag ber oftast och tackar och ber för att man ska göra bra ifrån sig och bli och vara stolt över oavsett hur det går. Så. Oj, min första kyss var nog på dagis. Så hade jag en liten så här hörna bakom en glassdisk eller kylskåp där jag pussade som en massa tjejer. Som gammal tjejtjusare så skulle jag vilja ge som tips till killar att uppvakta tjejer med respekt och vara snäll och ja, fin. Petrus Star, aldrig en dålig låt. Alltså, det är så bra! Jag är så nöjd!